So, hi. For today's ride is super biglaan talaga. Dahil si Daddy is pinagpulan na mag-ahon copy kami sa Antipolo, via sumulong and baba kami ng tingling. So, kumbaga, para din siya loop. Yun. So, anyways, ang distance niya is 36 kilometers. Vad hakten alla Gullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Gullfest hela dagen. Stort och stort, det har vi alltid gjort. Så det är gullfest hela dagen. Alla Gullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Gullfest hela dagen. Stort och stort, det har vi alltid gjort. Så det Ang hirap umahon. So as of to, dito kami sa Valley Golf. So right now, nandito tayo sa St. Pio Parish. I'm waiting for Daddy. Vad hakten alla Gullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Gullfest hela dagen. Stort och stort, det har vi alltid gjort. Så det är gullfest hela dagen. Vad hakten alla Stort och stort, det har vi alltid gjort. Så det bra och tjocka ska ha det bra, ja. Vad hakten alla Gullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Gullfest hela dagen. Stort och stort, det har vi alltid gjort.
ang